Heja Sverige! Välkomna till dagens långsamma svenska video. Eftersom Sverige spelar match mot England imorgon i kvartsfinalen i VM 2018 så tänkte jag idag lära er några ord och fraser som kan vara bra att kunna så att ni kan heja på Sverige så att de vinner mot England och tar sig till semifinal. Så, det vi vill att Sverige ska göra är att vinna mot England. Vi vill att England ska förlora mot Sverige. Antingen kan Sverige vinna genom att göra många mål, eller så kan de vinna genom att göra lika många mål som England i fulltid och sen vinna på straffar. Men det är lite riskabelt att vänta på ett straffavgörande. Saker man kan ropa för att heja på Sverige är såklart Heja Sverige! Man kan även säga att Sverige är bäst, England är sämst. Men det är inte så snällt att ropa att det andra laget är sämst. Så vi ropar istället att Sverige är bäst eller Sverige är bättre än England. Något som kan hända i matchen är att Sverige eller England får gult kort. Ett gult kort är en varning, men ett rött kort som man antingen kan få av sig självt eller om man får 2 gula kort. Det betyder utvisning. Då får man inte spela vidare. Vi hoppas såklart att Sverige gör många bra frisparkar och hörnsparkar. Om det skulle vara så att Sverige får en straff under matchen så hoppas vi att Granqvist, som kallas Granen, gör mål på den här straffen. Om Sverige gör mål så skriker vi ja! Det blev mål! Sverige gjorde mål! Men om England gör mål så måste vi ropa åh nej! England gjorde mål och Sverige släppte in ett mål. Men det vill vi inte se alls. Så Sverige måste se till att Kane och de andra engelska spelarna inte får göra mål. Sverige, det är jätteviktigt för att ni ska gå till semifinal och möta Ryssland eller Kroatien. Sen i semifinalen, när Sverige tar sig dit och när de slår Ryssland eller Kroatien så kommer de ta sig till final i VM. Det är ju såklart det vi hoppas på. Och om de vinner så vinner de hela turneringen. Det har aldrig hänt förut att Sverige har vunnit VM, men man kan ju alltid hoppas. Om det skulle vara så att någon skadar sig under matchen eller att spelarna blir jättetrötta, då kan Sveriges tränare, Janne, göra ett eller flera byten. Det är såklart väldigt viktigt att alla tacklingar är schyssta så att ingen skadar sig och att ingen i Sverige blir utvisad. Det värsta hade ju varit om en tackling var ful i straffområdet, för då får ju England straff. Det kan också vara så att England får straff om det blir hands i straffområdet. För man får ju inte ta bollen med händerna. När man får ta bollen med händerna däremot är när det är inkast.
Då får man ta upp bollen och kasta in den över huvudet med båda fötterna i marken. Publiken på arenan ska såklart också heja fram Sverige. Och jag tror att väldigt många med gula tröjor kommer att vara på plats imorgon. Jag hoppas att ni har lärt er några värdefulla ord så att ni kan heja på Sverige och se dem vinna över England. Kanske om vi har tur. Tack för att ni har tittat. Stort tack till alla mina Patreon-supporters. Ni är bäst som alltid. Vill du stötta mig på Patreon så finns det en länk i beskrivningen. Tills vi ses nästa gång, ha det superbra. Hej då!